Ja, nu befinner jag mig i Rottne centrum. Här är det många som har klagat på att det är besvärligt, för det är så otydligt vad som är körväg, cykelväg och gångväg. Och detta vill vi förbättra. Vi kommer nu att se till så att det blir en tydlig avgränsning mellan körväg, cykelväg och gångväg. Och som man kan se här nu så var jag tvungen att stanna för att det står en bil parkerad på cykelvägen. Så det hoppas vi ska bli bra i framtiden.